Då säger vi privet och välkomna till EFN Börslunch. Idag ska vi prata Ryssland och ryska aktier. Här i Stockholm backar index något, ner 0,4%. Även RTS i Moskva backar något mindre. Vi antar att coronaviruset i Kina är en dämpande faktor bakom humöret. Som sagt, det här är EFN Börslunch. Det är torsdag idag, 23 januari. Varmt välkomna. Och vi säger varmt välkomna till Fredrik Koliander och Elena Löfven. Kul att ha er här tillsammans. Vi ska prata Ryssland idag. Som sagt, en sak som Fredrik berättade i försnacket är att ESG faktiskt är på stark frammarsch i Ryssland. Kanske inte något man tänker. Man associerar Ryssland med bakåtsträvande, mina fördomar kanske, men oljeindustri lite. Man har ju ganska mycket fördomar, men det finns väldigt många bolag som försöker gå i den här riktningen nu. Och vi tittar ju på det hela tiden och följer upp det. Men vi har till exempel Polymetal som är ett bolag i guldsektorn som är rateas som bland de bästa i världen vad gäller olika ESG-parametrar. Och många andra bolag tar ganska stora steg åt det här hållet nu. Ser du det här också? Nej, men definitivt. Vi har ju börjat prata med ryska bolag för många år sedan, kanske 5-6 år sedan, och många har förnekat den här problematiken och sa att de inte hade några problem alls och inget ESG gällde dem. Och det är framförallt till exempel bolagen som Rosneft, Norilsk Nickel, men nu ser man en kvalitativ förbättring i approachen till de frågorna, och de är verkligen väldigt måna om att behålla sina investerare och visa på att de jobbar på det. Och sen har även Vladimir Putin bekräftat att Ryssland är committed till Parisavtalet. Du hade nöjet att fråga honom själv. Jag fick förmånen att vara med på konferensen där han var gästtalare och frågade honom, och han svarade ja på det. Så jag var väldigt nöjd. Mm. De har ratificerat avtalet. Ja, exakt. Modernare och grönare Ryssland alltså, och bättre corporate governance-struktur överlag. Kan man dra den slutsatsen? Absolut. Vi kan se förbättrad corporate governance egentligen över hela linjen, tycker jag, de senaste åren. Vi såg Gazprom förra året som ledde till att aktien gick upp 90% lite drygt. Utdelningarna är höga, och det har också att göra med en förbättrad corporate governance. Och det gör ju att equity risk premium sjunker, och det trycker upp marknaden. Så att det ser vi nästan över hela linjen. Mycket att prata om alltså. Vi ska göra en kort avstickare bara och titta på dagens rapporter här i Stockholm. Ingen rysk koppling på dem, men vi noterar att Bonava faller kraftigt på sin rapport som bland annat bjöd på en minskad utdelning. Åt andra hållet går Sven Hagströmers Creaders som levererar högre utdelning. Vi noterar också en omvänd vinstvarning i Bilia och flera intressanta rapporter i USA i eftermiddag. Men åter till Ryssland. Första grafen i dagens paket här är en enkel RTS-graf jag tog fram jämfört med OMX Stockholmsbörsen. Det ser ut att gått. Vi har problem med graferna tyvärr, men där ser vi att RTS i SEK har jag gjort om den, har utklassat Stockholmsbörsen, gått väldigt starkt på sistone. Där har vi pratat om sist du var här. Tror vi att det här fortsätter 2020? Elena? Som jag ser det nu så finns det inget behov eller ingen anledning att tro att det ska komma plötsligt säljare till ryska börsen, för att alternativ är väldigt få. Framförallt från både emerging markets och utvecklade länderna. Vi har fortfarande en väldigt hög direktavkastning på börsen. Vi har låg värdering och vi har dessutom potentiella förändringar på den politiska fronten som kan bädda bra grund för ekonomisk tillväxt också. Det finns det potential. Jag vill höra lite mer om politiken strax, men din bild av varför har Ryssland gått så bra jämfört med Sverige, kort förklaring. Alltså, det har inte egentligen att göra med oljepris och allting det här som vi liksom är vana vid, utan det har att göra med förbättrad corporate governance, right? Och det gör att du får en lägre equity risk premium. Sen har du liksom haft räntesänkningar. Du hade ju väldigt höga räntor för några år sedan, och där finns fortfarande kvar. Det kommer att fortsätta. Vi räknar med att de kommer att sänka kanske 100 punkter till nästa år eller det här året kanske. Så att du har ett väldigt stöd, och samtidigt som du har liksom en värdering på P/E-talet runt 6 kanske fortfarande. Direktavkastningen är i genomsnitt kanske 7. Och vi tror att direktavkastningen kommer att fortsätta gå upp därför att man har inga lån att betala tillbaka, man har inga stora investeringsbehov.
pengarna kommer att gå till direktavkastning på de flesta stora bolag. Så att direktavkastningen kommer att fortsätta att öka. Och det kommer att fortsätta driva börsen. Du håller med? Ja, absolut, jag håller med. Och jag kan bara lägga till att vi har en väldigt låg jämförelsebas för börsutvecklingen. Att börsen har i princip inte gjort så mycket innan. De där åren innan i fjol så har Ryssland varit i princip i klassat som non-investable av många just på grund av sanktioner, misstron till ESG-frågor och korruption. Och när man har börjat se en konkret bättring på de fronterna så det är många som plötsligt missar tåget. Och det blir ju så att en eftersläpande effekt att folk börjar nu investera i Ryssland, inte minst ryska lokala investerare. Ett stort frågetecken. Jag hittade den här grafen som visar BNP-tillväxten i många. Här ser vi inflationen och reporäntan som är på väg ner. Här är BNP-tillväxten i lite olika emerging markets. Ryssland längst till höger, sämst i klassen. Mm. Fine, höga räntor, är det liksom förklaringen? Eller hur? Delvis är det en förklaring. Men en annan förklaring är att man har haft en extremt åtstramande finanspolitik. Man har byggt upp reserver i flera år. Så att du har haft ett budgetöverskott liksom på 2% per år. Jag kan tänka vad som skulle hända i Sverige om vi helt plötsligt skulle bestämma att vi ska ha liksom budgetöverskott på 2% per år plus att vi skulle ha realräntor på kanske 4-5% som de har haft i många år. Jag menar, det är inte konstigt att tillväxten har varit ganska knackig. Det låter som att Ryssland är en helt annan värld där man inte kör på minusräntor och liksom stora underskott. De har inga lån nästan heller. Så att, de har ju fortfarande potential att bygga upp stora lån om de skulle vilja. Kan vi få en kort politisk... Du nämnde stora politiska förändringar. Putin har bett regeringen att avgå. Han har format en ny regering med en ny premiärminister, Mikhail Mishustin. En riktig tungvrickare. Ursäkta mitt uttal. Vad betyder det här? Ja, hans efternamn betyder inte mycket. Och det är ganska... Ja, det var väldigt oväntat för många. Det hände under Putins årliga tal till nationen. Där han först och främst sa att nu är det dags att börja de där stora infrastrukturinvesteringarna som landet är verkligen släpat efter med. Och sen så annonserar han den här skiftet, maktskiftet i Ryssland. Så han blev lite tagen på sängen. Och första reliefen var att ja, det är Mishustin, det är inte någon mer, alltså, korrupt person eller någon med en annan bakgrund som har kommit. Och sen börjar man googla på Mishustin med rätt tal. Så googlar man fram en artikel i Financial Times där han fick beröm för det här fantastiska jobbet han har gjort med ryska skattemyndigheten. Att han har transformerat skattemyndigheten till en helt modern state of the arts system där han får samtidigt liksom, notiser från 90 olika regioner och kan agera den som sitter där och liksom... Så Ryssland är ett stort land. Så han har gjort väldigt bra jobb. Det låter som en väldigt kompetent teknokrat utan egna presidentiella ambitioner. Eller hur ska man läsa det maktspelsmässigt? Ja. Sen så är han förankrat också. Jag tror att han stödde den ekonomiska politiken som har varit och centralbankens oberoende, vilket är väldigt viktigt. Mm. Och nu ser man på den nya sammansättningen av kabinettet av new government då. Att det är bara tre personer som fick sitta kvar i och för sig. Och de andra är hans allies från skattemyndighetens tid. Vilket är, öppnar upp för en tes att nu fick han carte blanche från Mr. Putin. Ja. Vi nämnde moderniseringen i corporate governance-strukturen. Har vi en modernisering i statens intäkter och flöden också, vilket båda gått. Nästa graf tar oss in lite grann på oljepriset. Där ser vi budgetbalansen, vilket verkar harmonisera med en stark olje. Oljeprisutvecklingen. Vi har pratat lite om de starka statsfinanserna. Jag vill gå in på det gamla Ryssland innan vi tittar på det nya. Och det är två bolag i ditt som du gillar, Fredrik, som är särskilt energibetonade. Gazprom Neft och Novatek. Alltså, man ska inte glömma att Ryssland är mycket energi. Och det här är två bolag som vi gillar. Novatek är gas. Ett nytt bolag. Extremt effektivt. Levererar alltid. Och ett av de få bolagen som växer. De är specialiserade sig på liquid natural gas och de kan sälja över hela världen. De har en väldigt långsiktig strategi. De ligger också helt rätt i den här fasen då man ska ersätta kol globalt med gas som är mycket renare och effektivare bränsle och som kommer att behövas.
Så de kan verkligen leverera och är billigt och bra, så att säga. Gazprom Nefta, det är inte samma sak som Gazprom. Nej, det är inte. Det är ett dotterbolag, kan man säga, men det är deras oljebolag som kommer från Sibneft tidigare, som ägdes av Abramovich, som köpte det för många många år sedan. Också ett bra bolag, P5, direktavkastning på kanske 9% och som också kan uppvisa tillväxt och välskött. Så absolut. PE5, det är fascinerande, Lena. Det här har vi pratat om tidigare, att det är så otroligt billigt på ryska börsen trots att utvecklingen är stark. Absolut. Och de här utdelningarna. Utdelningarna och kanske inte så mycket tillväxt i sig, men en bättring i bolagsstyre och ökade utdelningar gör att också att man har bättre förtroende för ledningen och kan investera. Jätteintressant. Vi ska gå vidare till Elena. En av Elenas käpphästar när hon kom hit, det är att Ryssland är mer än det här. Det här är ju väldigt intressant, men det finns ett nytt Ryssland också. En komponent i den här moderniseringen är att ryssar själva är intresserade av att investera på aktiemarknaden. Berätta lite kort om det. Man har en viss lågränteproblematik på ryska sparkonton trots att räntorna är högre än här i väst, eller? Ja, men självklart. Och det är väl någonting som man har saknat med ryska börsen om man jämför till exempel med Polen. Att det var ju brist på lokala investerare. Att ryska börsen fortfarande ägs till en stor del av amerikanska investerare. Och svenska, vi är stora på småbörsen. Ja, europeiska i och för sig, såklart. Och det var ju riktigt brist på lokala investerare. Och det tråkiga var att i fjol när börsen har varit relativt starkt så gjorde oligarker nettoförsäljningar av sina innehav i de stora bolagen och sålt av där när de ser att värdena har ökat. Och det är ju lite tråkigt att se. Det är vi som köper av dem. Men nu ser man den första gången i historien en ganska stor regelförändring i det. Att dels så har inflöden i börsen på en halv miljard dollar under december i fjol kommit från lokala investerare. Och vi har en graf som illustrerar det. Jag tror att den fladdrade förbi här. Vi såg den tidigare. Här ser vi nya konton också. Här. Precis. Där ser man både november och december har haft en rejäl ökning av drygt 50% på månadsbasis då i inflöden från ryska investerare. Så det är ryssar som äntligen köper ryska aktier och inte Alibaba och inte Baidu, utan de köper lokala motsvarigheter, vilket glädjer mig och tror många andra. Och sen har det öppnats många nya konton för här ser man en dubbling. Det är aktiedepåer för att de ska kunna handla med lokala aktier. Och det är en naturlig utveckling att ryska investerare ska handla på ryska börsen, framförallt när ryska börsen är undervärderad och betalas höga utdelningar. Så det är en klar positiv trend. Samma trend vi har sett här, men den är bara försenad i Ryssland, eller hur ska man tolka? De ligger lite efter, får man säga. Ja. Och Sverige ligger 20 år efter, bara. Men stark trend. På temat nya Ryssland finns mail.ru, alltså ryskt mailbolag, men mycket mer än så, Elena. Här ser vi en liten överblick. Ja, jag försökte att prata om Ryssland som inte bara olja och gas, fast det gillar vi båda. Vi gillar både och, men vi gillar också New Russia, och där har vi nämnt förut ett bolag som heter Yandex som är sökmotor. Mail är en peer, en konkurrent som har börjat som en internetportal där alla ryssar hade sina e-mailadresser, mailkonto, mail.ru. Sen har de köpt när Vkontakte som ryska motsvarighet till Facebook. Mm. Och sen har de även Delivery Club där man kan ryssar kan online beställa foodleveranser. De har Citymobil, vilket är taxibolag. De har samarbete med Sberbank, ryska största banken. Alibaba. Och de har Alibaba också. Och de har e-commerce. Ett digitalt konglomerat, alltså, Fredrik. Du gillar det här också. Absolut, absolut, absolut. Och de har ju haft lite problem med att leverera de senaste åren, men vi har sett en förändring i leverans egentligen nu senast, så vi tror att det kommer att fortsätta. Vi har några avkastningsstaplar för bolaget också, apropå det. Mm. Det ser lovande ut framåt. Mm. Absolut. Det är ett bolag som har visat på tillväxt och det finns förutsättningar för att de ska fortsätta göra det. Så det är klart intressant. Mm. Hur är konkurrensen då? Liksom, vad ska man vara orolig för om man investerar i en sån här konglomeratspelare? Ja, alltså, svårt att säga. Alltså, vi har egentligen två stora spelare vad gäller internet i Ryssland. Det är Yandex och Mail. Mm. Och jag tror att det finns plats för båda. Det är väldigt svårt för internationella att komma in. Dels för att du har det kyrilliska alfabetet och dels därför att
att ryska myndigheter också vill ha en visst ryskt inflytande i den här sektorn. Gillar du också Yandex? Gillar du... Absolut. Ni gillar båda? Ja, båda gillar båda. Jag gillar Yandex också. Så att, ja, absolut. Så att det är liksom mycket så att den här marknaden kommer att tas av de här två spelarna. Mm. Så man kan lägga pengarna i både Yandex och Mail och låta dem växa sida vid sida, helt enkelt. Mm. Absolut. Ja, mycket spännande. Då har vi fått två spel på det gamla Ryssland och två spel på det nya Ryssland. Och det tackar vi för. Imorgon är det fredag. Då blir det faktiskt handbollsspecial. Detta med anledning av den pågående internationella tävlingen. Jag kan ingenting om sporten, men det kan Erik Sprinchorn och Per Johansson som gästar oss då 11.45 imorgon fredag. Tack så mycket. Och tack.